Sjuåriga Amelia blev känd genom ett klipp från ett skyddsrum i Kiev. Miljoner människor världen över har sett när hon sjunger Let It Go från Frost. Nu är hon i Polen med sin mormor, i säkerhet från kriget. Hon berättade för BBC att hon sjunger flera gånger om dagen, men att hon längtar efter mamma och pappa som är kvar i Kiev. I söndags uppträdde hon på en stödgala för Ukraina och sjöng landets nationalsång. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.